Hej och välkommen. Slöseriet i EU och USA motsvarar mat för världens hungriga tre gånger om. Hälften av all mat som produceras försvinner på väg från jord till bord. Här på salladsbuffén har vi blandade och rena grönsaker. Senare på dagen byter vi ut skålarna till mindre skålar för att minska svinnet. Här har vi grönsaker som är bra för klimatet. Rester som är kokt potatis idag blir till nachopotatis. Och här har vi en korvstroganoff som är gjord på klimatsmart korv. Här skivas även skälken ner från broccolin till en fräsch broccolisallad. Här gör vi soppa på rester av gårdagens currysås. Ett bra sätt att minska matsvinnet är att ta vara på maten och servera det igen. Varje stadie har en egen matrestkantin där vikten sedan redovisas på diskrumsväggen så att alla kan följa utvecklingen och hjälpas åt att minska matsvinnet. Detta är vad som kastades av 200 elever efter mellanmålet. Ni slänger cirka 20 kilo mat varje dag, vilket motsvarar 444 cheeseburgare.